grattis, grattis. Nu tänder jag ljuset här, ska vi se. Ska du få blåsa ut det? Så köpte din favorit. Så. Ja, man, när man blåser ut ljus, ja. Aj, shit. Och inte blir du gift i år heller. Och då gapar vi. Hur härligt att fylla år. Så. Jag har köpt lite saker till dig också. Du ska inte behöva sitta och stilla på den här väggen hela dagarna. Den tråkiga väggen. Se vad bra det blir. Ska man få när man fyller år. Och titta här vad som har gjort med. Titta. Se här vad jag köpt till dig. Titta, fina du. Varsågod.